Okej, kära vänner, det är en råkall januaridag här vid Kyrksjön i Vissefjärda där det är dags att ta tag i den där utmaningen. Ni har pytsat in pengar, över 10 000 kronor till ACT och kampanjen för flickors rättigheter. Och alldeles strax så ska våra präster Kalle och Helena samt Martin som är med som lite livräddare och mentalt stöd bada helt enkelt. Vi ska bara slå lite hål i isen först. Ja, Helena, hur känner du inför detta? Ångest. Det ska bli väldigt kallt. Jag är ju inte en badare egentligen. Men det ska bli roligt att få göra det här tillsammans. Ja. Har du förberett dig på något särskilt sätt? Jag har packat hur mycket varma kläder som helst efteråt. Så, det har jag gjort. Ja, härligt. Härligt. Ja, vi ser fram emot detta. Ja, Kalle, hur går tankarna så här minuter före det stora doppet? Panik, ångest, oro, men det ska bli kul. Det är för en god sak. Ja, ja men visst. Och vi är väldigt tacksamma, eller hur? Det är vi verkligen. Jaha, Martin, du är med här i egenskap av livräddare och moraliskt stöd. Ja. Du är ju en van vinterbadare, eller hur? Jag är en van vinterbadare, men det brukar inkludera bastu. Ja. Och det gör det ju inte nu. Så jobbar vi inte riktigt i Vissefjärda. Nej, jag förstår det. Mm. Och det gör ju att det här blir en extra utmaning då. Mm. Jag tänker att du som ändå har en viss erfarenhet av kallvatten, är det något råd sådär som du tänker att du vill ge till Kalle och Helena som inte riktigt har den erfarenhet som du har? Jag skulle säga att försök att hålla jämn och lugn andning. Och vi får se hur det här går. Mm. Spännande. Tack så mycket, Martin. Kalle och Helena, är det här råd som ni känner att ni kan ha användning för idag? Ni tar till er det som är sagt? Kanske. Jag kommer ju försöka. Sen om jag lyckas med det. Det vet jag inte. Ja, men det, jag litar alltid på vad allt som Martin säger. Så att, ja, jag tar det till mig. Hej då. Skulle nog lite så försiktigt. Man har aldrig känt sig så lik Jesus som nu, liksom med möjlighet att gå på vattnet. Liksom. Ja. Ja. Jaha, Helena. Jag vill inte göra det här nästa år. Det är någon annans tur. Ska vi vända dig åt det här hållet, jag tycker, eller? Mot ryggen. Så Kalle, hur känns det nu? Ja. Det var hårt här. Shit! Oj. Vi tar bort det, va? Ja då, jag tar bort det. Hur är känslan så här? Jag överlevde på något konstigt sätt, alltså. Men det var kallt. Det var kallt. Mm. Vi får göra det här till en tradition, så att jag ser fram emot nästa år igen. Du inser att vi har det här inspelat nu? Ja. Okej. Okay. Tack så mycket. Tack. Jag kom upp nu. Jag kommer upp nu. Ja, tack. Ha, är det någonting som ni vill skicka med en hälsning eller så till de som tittar? Vi vill säga tack så mycket till alla som har bidragit med pengar till den här fantastiska kampanjen. Det är ju inte bara för att vi ska bada liksom, utan det är ju den här kampanjen som vi också tror på, och det är därför vi gör det. Men jag tror att det var många som ville se framförallt er bada. Det tror jag också. Och det har vi fått, så tack så mycket till er. Tack. Bra jobbat. Tack. Har vi springer nu?
Ja.